Hello, Aero, NQ. Tio, rutan 500, delta, side, close, low for close, fram. Och bak, 2x73, nu upp till 10,5 meter på arbetsbredd. Överlappningskapacitet 1,1 meter. Aero, automatisk, 5-6-automatik. Jag har en kvinna som är en kvinna. Från 0,6 upp till 1,68. Så plats in en slagstålar från 1,1 till 1,45 meter. 5 meter till kapp och galvaniserade 3-5 rader till kappingar. Sprängmaterialkulle och jämnare inmatning i ojämna svängar. Snittar med 15 eller 25 knivar. Drop floor, stopprensningssystem och du tar en förvarsplats som kan rensa bort eventuellt materialstopp. En ändlös hem för minimal materialstopp. Indikation som visar på materialstödet in i bakkammaren för att en fyllt hem. Fronten sitter där en SE355F, 3,5 meter arbetsbredd, upp till diff, nitbalk med snabbförsmöring av knivar, samma storlek på dreven rakt igenom hela balken, betyder att det är lika många kuggar i ingrepp samtidigt. Underhållsbredd betyder att väggarna använder att byta, rakt avtagning. Arbetsbredd 9,1 meter och hydraulisk justering av arbetsbredd, vilket ger ett överlapp på frontmaskinen från 30-50 cm.
1,50, bogserad pickup, sprängläggare med en arbetsbredd på 9,5 vid körning med centrumsträng. Lägger då en centrumsträng på cirka 2 meter beroende på mängd material. 2,2 meter mellan pickup och fingrar. Centrumsträngaren är justerbar under gång. 7,5 meter vid körning med sidosträngläggning. Strängträden beror på mängden material. En kabel startas i skador. Därefter kommer sista pressen. FFT-31-35 fixkammarpress. Pressar 125 gånger 125 mm centimeter skalar. Integralrutor med flera skruvar i ytterkant i inmatningsrutorn. Enkel drivlina med hög kapacitet. I tre sneda snittar. Testkamera 18 rullar. Utrymmet för standard. Om ni sen vill gå och titta på maskinerna.